Det är inte så jobbigt som jag trodde att skapa ett eget företag. Idéer om hur man kan göra. Och liksom att det är viktigt att ha kul när man ska göra någonting. Och gå all in. Ja, jätteinspirerande. Verkligen. De verkar ju liksom, det verkar ju som att de bara hade roligt. Och den blev populär och så gick det framåt.